I den här serien ska vi kika in i garderoben hemma hos olika vintage och second hand-profiler, få inspireras av personlig stil och prata mer med de som väljer second hand i första hand. Vi ska även fråga om styling och olika tips på vart man kan handla slow fashion och förhoppningsvis få se helt otroliga vintage-skatter. Välkomna till Vintage-garderoben! Idag är vi på väg till en så spännande garderob, nämligen Ebbas. Ebba har en helt otrolig stil, väldigt cool och lekfull, och jag är så spänd att få kika in i hennes garderob. Hon stylar väldigt mycket lager på lager, använder accessoarer på ett kul sätt och gör så häftiga remakes som jag hoppas att vi ska få se idag. Hej! Kul att se dig. Kul att se dig. Nu är vi hemma hos Ebba, så himla kul! Så kul att du är här. Gud, jag är nästan lite nervös. Det känns som att så här, visa upp sin lilla familj här. Det är ju, Ja. det är kär i ägodelar, Exakt. ens barn. Jag menar alltså verkligen vintage baby. Kan inte du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter Ebba. Jag kommer från en liten stad i Värmland som heter Kristinehamn. Har tyvärr tvättat bort det mesta av min dialekt om jag inte är glad, arg eller full. Så det är ju bra tecken att jag inte är ute och svamlar nu. Jag på fritiden, om dagarna så jobbar jag som kommunikationskonsult. Om kvällarna så slänger jag väl ihop lite TikToks eller shoppar second hand. Varit mer begränsat med båda det senaste när jag har flyttat. Så nu är det lite så här, jag har så här, sånt sug men också typ varit lite off my game. Så det är så här, nu när jag började titta på min garderob, jag bara, men gud, det var mina gamla grejer. Jag vill ju ha det här och här och här och här. Så ja, jag är lite så här omställningsperiod nu med vad jag tycker om och vad jag vill liksom. Ja. Men så det är väl typ jag. Så bra möjlighet när man flyttar. För Ja. att man går igenom alla saker och helt plötsligt upptäcker man någonting eller så här, säljer vidare. Ja, man blir så himla medveten om vad man inte tycker om också. Det finns så saker man bara tittar och bara, nej men vad tänkte jag här? Eller liksom, och så samtidigt är det lite som att återfinna sin garderob. Jag bara, men gud, det här har jag glömt. Och så här, det här måste jag på mig. Men jag jobbar fortfarande med att beta igenom hela garderoben. Alltså din stil är otrolig. Jag ser ju alltid dig i så coola liksom, looks, men bra som idag. Kan vi inte kolla lite vad du har på dig idag? Ja, funkar att jag sitter ner. Den här bruna kavajen köpte jag faktiskt igår. Senast vi såg så hade du ett sånt otroligt brudsätt. Så då var jag så här, jag har gått och letat efter en brun kavaj. Och den här kostade 50 kronor och då var jag så här, ja men gud, jag måste piffa till den här. Så det är lite så här, har snubblat genom farmors smyckeskrin som jag är ute efter idag. Så det är väldigt mycket broscher som jag har satt på. Det är hårnålar, det är halsbandsbelocker, halsband. Alltså det är så coolt. Tack. Ja men det är lite Och så här. du lyckas alltid hålla det på den, liksom, du vet, helt rätt nivå. Ja, bra. Ja men alltså man är ju alltid rädd att man ska nå den dagen när man tappar det. Alltså när man tappar balansen, att då kommer man en dag och bara, nej men nu. Men jag tror att alltså, så här, jag tycker det är så roligt att just försöka hitta den balansen och också blanda lite så här stilrent och tacky på precis rätt nivå. För det är mycket av saker som jag kan hitta i min garderob som kanske på fel sätt kan se lite så här kitschigt ut eller kanske lite så här utklätt ut. Men jag tycker det är en rolig utmaning att försöka hitta ett sätt att så här, det här ser ut som någonting någon har på sig en vardag kanske. Ja, men du är grym på det. Tack och snällt. Och så tycker jag, ja men om man fortsätter så byxorna som kanske smälter in i bordet här nu. Det har jag hittat på arkivet och är på gamla H&M studiobyxor. Och jag tycker just brunt och blått, alltså kornblått är, och särskilt typ nu till hösten tycker jag kornblått. Så det är min dille just nu och så alltid en basker. Typ. Så, Det är sällan man ser det utan basker. ja, alltså men alltså jag får ju... Det är du. Ja, det är väldigt mycket jag. Och jag har ju lite så här huvuddysmorfi om jag inte har på mig. För att det ser ut som det saknas någonting. Så nu har jag försökt så här, försöka avvänja mig lite för jag kan inte alltid ha basker. Det är ju inte en rimlig sak. Så nu måste jag, ifall jag inte har basker så måste jag solglasögon. För att liksom väga ja, men upp. för att ha någonting. Ja men eller hur. Men jag har ju tittat på dina hattar också så det kanske får bli en sån. Ja, prova ja, runt. Exakt.
Nej men väldigt mycket hattar och baskrar. Jag tycker det är roligt. Min mormor var ju faktiskt modist. Wow. Så då fick jag det kommer från den sidan då kanske. Ja, accessoarer. Alltid gamla ringar som har blivit liksom grånade av att man har använt dem så mycket. Men ja. Om du skulle beskriva din stil, vad skulle du säga då? Gud, jag har fått den här frågan och jag tycker den är så svår. Jag vet att jag sa i någon TikTok för typ 1000 år sedan att vad jag ville uppnå var någon slags Madicken, om Madicken var en influencer i Köpenhamn. Wow! Det är väldigt så här specifikt, men jag tycker, det är typ, i många delar funkar den. För att det är liksom lite det här, men typ det söta med baskrar och rosetter och liksom. Men sen är det lite streetiga, Köpenhamn färgglada. Exakt, så att, men sen kommer det väl in lite andra influenser här och där. Ja, men jag gillade den. Det är typ närmast jag kommer till någonting som känns ändå ganska nära. Men annars tycker jag det är supersvårt. Alltså, jag är väldigt bara lustdriven när jag köper saker. Så att det liksom helt enkelt börjar inspireras av just nu. Om det så är typ en influencer eller om det är liksom någon särskilt plagg. Så att jag tycker det är jättesvårt. Jag vill inte heller låsa in mig i något stilhörn. Utan försöka bara hitta saker som jag trivs i. Och då jag tror att i och med att man ändå har sin personlighet. Så hittar man de saker man trivs i kommer det ändå se ganska strömlinjeformat ut. För att det blir en själv. Typ. Ja, och det är så inspirerande att höra. Okej, ska vi dyka in i din garderob? Ja, jag har hängt ut lite sådana så här Ebba favorites och jag har insett det nu när jag har börjat gå igenom min garderob att jag har lite så här återkommande element. Kul! Så det här är liksom några av de grejerna som jag ser att jag har väldigt mycket av. För jag tänker att jag köper så mycket olika grejer, men så bara, det är väldigt mycket av rutigt, det är väldigt mycket västar, det är väldigt mycket gröna klänningar, det är väldigt mycket statementkragar, det är väldigt mycket typ vita klänningar med någon slags liksom, jag vet inte, statement vita klänningar och väldigt mycket gobelängtyg. Det tror jag alltså. Spännande. Jag tycker också att det låter som jättebra ledord. eller hur? Man var väldigt många ledord. Det, kanske första med just gobelängtyg. Men det, Hur bygger du en typisk Ebba-outfit? Alltså nu vill vi se allt från accessoarer, väska, allt. Jag tror att det är väldigt mycket lager på lager. Eller väldigt mycket otippade lager på lager brukar jag vilja köra på. Och alltså en sån outfit som brukar vara så här min go-to om jag vill känna mig väldigt mycket som mig själv. Och som skulle vara typ om jag var en seriefigur och du vet man öppnar en garderob av bara samma outfits. Då skulle det nog vara, alltså jag älskar ju kavajer. Det är väldigt mycket kavajer men också typ att man gör någonting med det. Så min bas skulle då vara bara den här blå dubbelknäppt blazer som jag har. Väldigt simpel. Men då älskar jag att hänga en väst över. Så att det typ ser ut som att kavajen faktiskt har ett mönster. Alltså det här är så kul och det är så du. Ja, alltså det är verkligen det är fantastiskt. Ja, just de här gobelängtygsmönstren har jag ju 50-11 versioner av. Så att det är liksom, om det så är den här med hundar eller en som jag har med typ hästar och lite vilda västern. Sen är det ju alltid väldigt mycket pärlor. Och det här är ju mitt favorithalsband från Vintage Vitalitet. Det är magiskt. Ja men alltså när hon la ut en bild på det på Instagram. Jag bara, jag ska ha den nu. Och jag har fått så mycket. När jag har på mig den så säger alla alltid vad heter hon? I Flintstones. Ja, men vi ska snacka om så här. Det är inga tråkiga mormorspärlor kan man inte säga här. Det är verkligen liksom bjässar. Så coolt. Okej. Så det typ så. Sen skulle jag antingen ha bara typ en vit kråsblus eller någonting under. Jag har ju alltid svarta kjolar. Alltså det är alltid bara en svart kjol så att det blir lite preppy, lite tunna strumpbyxor. Och alltså jag använder ju loafers som liksom går sönder. Så när jag hittar de här på second hand, med till och med, så blev jag så glad för liksom 50 kronor i Kristinehamn. Jag bara, det är precis vad jag behöver. Lite vita strumpor. Och sen har jag ju the curse av att jag alltid går och konkar på min dator. Och jag är så glad. Det här är en av mina första typ second hand-film någonsin faktiskt. Som är en gammal bara läderväska. Och som, alltså jag har varit så fascinerad av den här. För den ser ganska smal och tunn ut. Men alltså jag har haft en bib i den här.
Så det är liksom... Det är så magisk ja, väska. eller hur? Så det är så här, Ja. jag är en praktisk girly som måste ha med mig laptop, jag måste ha med mig allting. Så det blir alltid någon slags, tyvärr ganska ofta bara så här jobbryggsäcken. Men det här är ju liksom en snygg version av datorväska också. Exakt, och då känns det lite så här preppy, lite som att man ändå typ tänkt lite med det här. Ja, jag tror att det är väldigt mycket tights, vita strumpor, loafers. Känns som en sån grundgrej till det mesta. Och så sen är det mycket blazers och mycket västar och mycket pärlor. Så, och basken. Såklart jag vill sno det här rakt av nu. Ja men gud. Nej men det är verkligen en sån här, det känns som den här har jag haft, just den här outfiten har jag haft så många gånger. Och verkligen en sån här, vill visa lite av min personlighet men ändå känna mig bekväm. Då har jag nästan alltid typ det här. Och nu är jag väldigt glad att ni har den här, så skulle man kunna ha den med den. Ja. Alltså, så att det går ju verkligen... Vad hittar du all inspiration? Oj. Hur kommer du på att du ska matcha det här och det här Nej, och det här? det är en väldigt bra fråga. Mycket Pinterest. Jag älskar Pinterest. Eller TikTok. Alltså jag scrollar ju som bara den. Men också bara att testa själv. Alltså så här, i vissa saker, jag har ju testat så mycket saker hemma. Och bara, nej men Ebba, det här var inte bra. Så att man måste gå väldigt mycket fel för att kunna gå rätt också. Så att bara liksom laborera fram hemma också. För att jag har också testat med vissa västar över kavajer och det har sett förskräckligt ut. Men man bara testa tills man känner sig bekväm. Och sen bara få inspiration av höger och vänster. Det är så tacksamt också när man är i ett sånt vintage community som vi ändå är. För man blir liksom pepprad av inspiration och kan plocka liksom allas bästa delar och lite göra det till sin egen. Så ja, jag skulle säga testa. Det är nog hemligheten. Ja, bra tips. Våga laborera. Exakt, våga laborera. Exakt, våga matcha saker som man kanske spontant inte skulle tycka funkar. Okej, jag har gett Ebba uppgiften att visa oss sina allra 5 toppplagg i garderoben. Favoriter. Jag kan tänka mig att det inte är lätt. Nej men alltså det går ju typ inte. Alltså det är ju omöjligt. För jag har så, just i att man har typ favoriter i varje kategori och så sen börjar man bara, vänta, den där också, och den där också, och den där också. Så det är svårt att välja vad som är min favorit, kanske vad jag använder mycket, eller favorit som är liksom, det här använder jag inte så mycket men jag älskar den. Som ett mer konstverk. Exakt, att så här, antingen vänta på dagen jag får ha det, eller bara, jag bara måste äga den här. Så att ja, det är svårt. Vi får gå på jakt. Ja, vi får gå på jakt. Jag är ju språkvetare så jag kan absolut inte räkna, så här är ju absolut mer än 5 stycken. Men lite snabbt av några av mina favoriter så är det ju, jag har insett att jag har köpt en hel del bröllopsklänningar och på något sätt försökt matcha och ha i vardagen. En av de roligaste plaggen, jag tror inte det här kanske per se är en bröllopsklänning, men den här hittade jag på Sellpy. Nej men gud, den är ju otrolig. Och den var, jag såg att de hade det i sin julkampanj. Och så jag bara, måste hitta det här. Så den är ju typ virkad. Någon slags, det är omöjligt att ha under jackor. Alltså vilka axlar. Jag vet, de är helt sanslösa. Det är lite så här blandning av riddarrustning och dagmask. På ett ganska roligt sätt. Och fashion. Ja men exakt. Man måste få in fashion där också. Så att det är ju också så här, när det är en lapp på det som är så här, a unique handmade piece, och så har den liksom en litet nummer. Alltså ja, jag älskar den. Lite svårstylad, men alltså den är otrolig. Sen måste jag också säga, alltså den här kavajen som födde min kärlek till gobelängtyg och att se ut som farmors gamla fåtölj. Den här köpte jag på Pop Stockholm och alltså jag har burit den så många gånger till så mycket. Jag tycker den är så fin. Så det är verkligen också så här ett Ebba-plagg som jag nog aldrig kommer tröttna på. Nu ska vi se, vad mer? Men kavajer är så bra, för det funkar både som liksom inomhus men också som utomhus. Ja exakt, alltså så här, det är verkligen oändligt. Och sen älskar jag västar. Och den här fick jag. Och den är alltså, det finns ju inget finare när man får en present och någon bara har nailat en stil. Och den här är ju verkligen magisk. Under har jag också så här, alltså en pjäs som jag hittade på Myrorna i Ropsten och som jag tror, alltså de får in
kläder av gamla Östermalmstanter. Så jag gissar att det är någon riktig pampig tant som har kommit här med puffiga axlar. Och just att ha de här ihop känns som en liten Disney-dröm. Så ja, nej men det här är ju en favorit evigt. Sen är det ju alltså statement-kragar. Ja, det är väldigt du. Ja men verkligen. Och den här är ju löskrage som jag köpte på Stadsmissionen i Gamla stan. Jag tycker den passar så himla bra. Det här är en vintage Polarn och Pyret kavaj. Wow. Och jag tycker de passar så himla bra ihop. Och den kragen är verkligen så fin. Den här hittade jag på Beyond Retro. Och alltså grejen är att jag tror egentligen att man ska bära den åt det här hållet. Alltså, det är en jumpsuit, ja. Exakt, så det är lite skrynklig också. Men jag tror att man egentligen ska ha den åt det här hållet. Men jag har burit den så. För det känns väldigt Köpenhamn. Alltså det är någonting med de här. Det här är Madicken i Köpenhamn. Ja, eller visst är det det. Det är nog det som jag tänker på när jag ser den här. Nej men så, alltså jag har burit det här så mycket. Och så skönt med en jumpsuit när liksom outfiten är kirrad bara av att liksom ha på sig. Jag har också fått så mycket komplimanger när jag har på mig den här. Och det här är ju så roligt för att jag inser att så många plagg jag hittar är utan lappar. Så det är handsydda saker. Och det är likadant. Jag bara segwayar in till absolut inte mitt 5:e plagg utan typ mitt 10:e. Den här är också handsydd. Och kragen är ju också så himla fin. Jag älskar liksom cutouten. Och så sen när man börjar liksom, ja men du vet hur det är, man börjar leta efter lappar och man bara, nej det är någon som har handsytt den här. Alltså det var den sjukaste kragen jag har Ja sett. men visst är den rolig. Alltså, och jag älskar just den här lilla öppningen, gör det så himla fint att ha ett halsband liksom. Det känns så modern med cutouten, men så ändå liksom de här riktiga Exakt, ja. liksom, Nej den är snibbarna. otroligt. Ja den har jag burit så mycket det senaste. Just alltså jag älskar grönt. Det känns som en sån här typisk grej rödhårig jag får höra att så här, det passar så bra med grönt, men det är verkligen en sån favorit. Och så sen rutigt. Alltså jag älskar rutigt. Jag köper så mycket rutigt och det här, du vet såna plagg som man kan ha om man bara får så mycket komplimanger för av liksom, jag vet inte ens riktigt varför. Men jag tror att det är färgerna liksom. Exakt. Och ja, den här har jag väl burit till förbannelse. Alltså det känns som också en sån väldigt mycket en Ebba-kavaj. Det står Ebba på den. Ja, jag känner det. Det är någon gång jag har fått jättegulligt och man känner som ritade av mig. Och då hade jag på mig det där och jag kände bara, men det är Ebba i en tv-serie. Var handlar du mest? Liksom, är det mycket fysisk butik eller är det också online? Alltså allra mest fysisk butik. Det har blivit lite selfie, lite nu senast klickade hem något, det var man så här panik, se något och bara jag måste ha. Men jag har insett att vad jag tycker är så roligt med att shoppa second hand är ju faktiskt att typ få komma ut och bara stå där. Alltså det är lite så meditativt, jag gör det ofta själv och då är det så här podd i öronen och sen bara stå och bläddra. Och liksom, jag måste inte nödvändigtvis hitta någonting. Jag tycker det var så himla roligt att så här, men den där jakten, och den tycker jag inte riktigt är detsamma online. Jag gör det ibland om det är så specifika saker jag verkligen vill ha, eller om jag typ nu vill jag ha svarta byxor. Då blir det lite så här, då är det lättare att bara ta till internet kanske. Men i den här jakten efter såna här plagg, då är det väldigt mycket i butik. Man också inte riktigt vet. Alltså man har ju fått såna riktiga bottennapp ibland. Och att så här, man tänker, alltså jag är proffs på att tänka att det kommer sitta så bra. Och så står man där i provhytten och bara, nej. Så att det är väl sådana felköpen man har gjort som man inser att man inte lika ofta gör i butik. Så ja. För det, liksom, man måste ju prova mycket. Ja, liksom, gud ja. Så Alltså, att, men det är väl kruxet också att man vill prova mycket. Men man vill också ha en snygg outfit när man går dit. Alltså så här, är man då en lager på lager-tjej, alltså man står där i provhytten och bara tar av sig. Men ja, mycket prova. För att annars, ja men alltså det är så mycket som jag inte skulle ha köpt om jag inte hade provat det innan heller. Nu är det kanske de här är sådana som sticker ut så att man bara köper dem direkt. Men ja, mycket sånt. Gud. Jag bara, men gud den är här och den här och den här. Vi pratar om allt. ja men så snyggt. Wow. Ja men alltså det här är ju... Vad är det här? Du måste visa den här. Eller hur? Varför inte? Alltså det här köpte jag ju faktiskt på Sellpy. Och det är en brudklänning. Och
det är ju ett fjäderfä utan dess like. Jag väntar fortfarande på tillfället att ha den, men den är så rolig. Alltså, den här med ett par vita stövlar känns ju väldigt liksom... Alltså du måste ju typ gifta dig i den. Ja men alltså typ, alltså jag har testat den här. Jag har ju också en pärlkorsett som jag har testat till den här. Och ja, det är verkligen scenkläder. Så nu måste jag väl typ lära mig sjunga eller någonting. Så att jag kan ha på mig det här. Men ja, det är ju också så här god liten rassel. Man kan inte heller sitta över något för den här liksom luddar av sig. Det är en stor klänning. Exakt, jag har haft den bredvid alltså svarta saker i garderoben. Bara, men gud vad vitt det är. Och så bara, jaha, den har hängt med fjäderfät. Det är därför. Gud. Nej men jag inser det här nu när man pratar. Man bara, gud jag har så mycket mer än man bara vill visa upp. Man bara, men just det, jag har ju den där gröna klänningen med fjäderkant. Och det är liksom så här, ja, man har så mycket som man tycker om. Vilket är kul också när någon kommer så här. För att man tänker att bara, gud jag har inte så mycket. Men nu blir man ju verkligen så här, jag vill visa allt, kan jag visa allt. Men jag är nyfiken. Bestämmer du vad du ska ha på dig kvällen innan? Eller är du så här, provar allt på morgonen? Alltså jag önskar att jag var en sån som bestämde kvällen innan. Jag har försökt, alltså typ när man har ett viktigt jobbmöte tidigt på morgonen. Men alltså det går inte. Alltså det är känslan. Ja, det är alltså 100% känslan och jag vet inte varför. Det är liksom också typ att jag nästan som jag utmanar mig själv lite mot ödet för att jag springer upp och ner och jag springer och byter. Så det är väldigt mycket dagsform och väldigt mycket vad man känner den dagen. Så att jag önskar att jag vore den, men jag har fortfarande inte nått det stadiet av att kunna lägga fram saker. Jag vet ju att vi delar en kärlek för rosetter. Ja, gud. Alltså det är... Ja, det känns som alla outfits behöver lite den grädden på moset som är rosetter. Eller hur? Eller hår, eller vad som helst. Ja, jag får aldrig nog. Och du är så duktig på att göra så här, remakes, DIYs, alltså så inspirerande. De här pärlörehängena du gjorde på TikTok. Alltså, de står på min lista. Ja, det gör det. Ja. Ja, vad roligt. Nej, men jag tror att rosetter känns som väldigt... Jag önskar att jag var bättre på sy. Min syster som är syspetslärare har fått alla de kunskaperna i familjen. Så då har det varit liksom att piffa upp saker med rosetter blivit min... Ja, i och med att jag tycker det är så roligt med rosetter också. Och alltså särskilt på saker där man kanske inte tänker att man vill ha dem. Jag har exempelvis ett par målarbyxor. De älskar jag knyta rosetter på. Sen har jag mina... oväntat. Exakt, sen har jag mina Crocs då som är... Det blev att jag har pyntat upp med rosetter. Det är också att man kan liksom knyta upp dem på benet. Det är nästan så här ballerina meets. Ja, eller hur? Exakt. Det är verkligen så. Ja, men bara jag såg någon tjej som hade knutit rosetter på det. Jag bara, men gud, kan man göra lite ballerina core av Crocs också? Så att det är väldigt mycket och särskilt mycket röda rosetter tror jag. Ja. Jag älskar rött just nu. Så det blir väldigt mycket sånt. Men i övrigt så blir Men det har du gjort med ett sånt här vanligt satinband. Ja, exakt. Så då är det ju bara liksom, ja men kapa av och bränna kanterna och så sen har jag lite sån här, min bästa är, det finns någon video på YouTube som är så här, how to tie the best bow. Så det är varje gång, det liksom, jag lär mig aldrig att göra det heller. Så att det är varje gång att jag bara, okej, en gång till. Men sen, en annan sak som jag tycker är så himla nice är att bara ta, alltså hårspännes rosetter och sätta, alltså typ antingen cruncha ihop en t-shirt eller sätta på ett linne så att det liksom blir att man kan sätta två sådär. Så ser det ut liksom som att det var menat att vara där från första början. Det blir liksom lite som den här klänningen där det faktiskt är min otroliga 80-tals balklänning här. Men att det ser ut som att det är där från första början. Och så vilken rolig idé. Att verkligen kunna förnya ett så vanligt linne eller någonting också. Ja, men för jag såg en tjej som... har två likadana. Exakt, jag såg en tjej som gjorde det med band fast på en t-shirt. Jag bara, men gud, det här borde man kunna sätta på typ allt. Så det har varit min senaste sånt för att bara piffa upp en vanlig klänning. Det kan vara någonting svart. Sen har jag ju rosetternas rosett. Som jag liksom skrek rakt ut när jag hittade på Stadsmissionen i Gamla stan. Alltså det är typ det finaste jag sett. Ja, det är ju liksom ett gammalt bälte. Som jag gissar man ska liksom ha i midjan. Den här har jag haft liksom
runt halsen, jag har haft den här, jag har haft den i midjan. Det liksom satt den i bak på kavajer. Alltså bara, alltså mitt bästa lifehack är bara att ha konstant stash av säkerhetsnålar. För att då kan man bara liksom sätta 2 här, sätta bak på en blazer och så kan jag plötsligt ha en rolig detalj. Eller liksom, just bara typ laborera sig fram av så här. Man måste inte göra det commitment av att sy fast saker, utan typ som här, bara sätt fast med lite säkerhetsnålar, blir det fult, ta bort det. Alltså det är low commitment remakes är väldigt mycket vad jag pysslar med. Säkerhetsnålar. Exakt, alltid säkerhetsnålar, och det är verkligen, på tal om det så har jag faktiskt... Men alltså det här måste ju vara ett av dina bästa köp. Ja, men alltså den är, det var också typ, ibland blir jag så fascinerad över, när man börjar tänka på någonting, att så här, gud jag älskar rosetter, jag vill ha en stor rosett, jag såg... Och sen bara... Ja, men så är det som att de dyker upp, alltså jag vet inte om man har liksom manifesterat fram det, men jag tycker det... Jag tycker det är fint att tänka så. Ja, att man typ manifesterar fram någonting. Ja, men visst, för att jag tycker ibland är det nästan läskigt vad mycket så jag gick och tänkte på typ cowboy boots och bara var på en loppis mitt ute ingenstans, hittade på cowboy boots för 20 kronor. Det är så här, ja, jag vet, och man bara, nej men då var det meningen. Jag skulle ha cowboy. Alltså jag tänker att det är ett tecken på Gud. Om man vill ha en sak och det sen dyker upp, alltså då... Det är ett tecken på vintage-bilden. Ja, men eller hur? Exakt. Vi är helt plötsligt religiöst där. Men religiöst för vintage. Har du något så senaste kul köp som du kan visa oss? Ja, det var faktiskt så att jag har sett väldigt många, på tal om att inspireras av folk på sociala medier eller på typ Pinterest. Och det är så lätt då att vilja köpa det nytt, för att det är väldigt mycket sån inspiration är väldigt plaggstyrt. Och man vill ha det snabbt. Exakt, snabbt. Och det ska vara så här ungefär den typen av plagg. Och då har jag sett att det är så snyggt när någon har liksom oversized upp till och ner till genomskinlig, antingen typ spetskjol eller spetsbyxor. Och det är ju verkligen så här, man har sett det på ganska mycket hyrköpställen. Och jag gick in med tanken att så här, men det kommer jag aldrig hitta. Och så var jag på Beyond Retro och bara, är det där ett par spetsbrallor jag ser? Så det var det ju faktiskt prick där jag hittade. Jag tycker det är så roligt att just ha den här lilla nakna delen, att säga att man ser lite hud igenom. Och så bara ha det till någonting ganska plain. Så att det blir liksom balansen av paljetterna och spetsen till någonting kanske lite mer bulkigare. En stor t-shirt, lite kavaj. Ser så mycket fram emot att se dig styla Ja, jag är så taggad. Vilket bra köp. Ja, men jag är väldigt avundsjuk på det. Ja, det är mycket nöjd. Och jag hittade något väldigt spännande i Ebbas bokhylla här. Ja, Du måste berätta om de här. Det är ju de cowboy boots jag pratade om här innan. Ja, alltså de här hittade jag ju på en loppis mitt ute i ingenstans. Jag tror verkligen att de kostade typ 20 kronor. Och jag tyckte ju mycket om dem, men sen har jag drabbats av påskapennasjukan. Så att nu målar jag på allting jag hittar. Så det här fick jag lite feeling en kväll att ta fram mina färgglada påskapennor och fylla ut sömmarna som redan var på den. För de sömmarna var vita innan, så det var lite tråkigt. Så kul. Mycket mer Ebba nu. Ja, verkligen. Spicea upp dem lite. Så nej, det har blivit min stora kärlek nu att hitta någonting som egentligen är lite halvtråkigt och så sen bara måla på dem. Så det här såg jag på Pinterest, att det var någon som hade målat så att det såg ut som liksom tecknade skor. Nu är de lite skavda för jag har haft dem ganska mycket. Det är en så rolig idé. Ja, alltså det är superkul och det är liksom så himla... Jag har sett folk de här till när man går för just för att det ser ut som det är typ tecknat. Och det är ju lite meditativt att bara sitta och måla. Också så här low effort DIY. Alltså det här är ju ett par skor som jag hittade ganska billigt på Humana. Putsade upp dem för de var ganska sketna. Så det är liksom ingen stor sorg ifall det skulle bli lite fel. Det är inte såhär målat på helt nya skor, jättedyra. Nej, exakt. Men det är det som är så, tycker jag, inspirerande. Att du lyckas få det så unikt. Och liksom, bara hitta på sådana här grejer. Det är så inspirerande. Ja, och det roliga är ju att man kan också så här, nu när man inte använder den så har jag det som inredning istället. Så det är lite så här, de får stå i hyllan här nu istället. 2 bra tips. Ja, exakt. Inredning och styling. Det har verkligen varit så inspirerande att få hänga med dig, Ebba, och i din garderob. Jag tänkte vi ska avsluta med 5 snabba frågor. Rosetter eller blommor?
Oj, jag kommer inte kunna ha ett snabbt svar på det här. Men jag har tänkt på det här och det är liksom rosetter, äventyre, blommor är vatten. Så jag skulle liksom dö snabbt utan rosetter, men i långa loppet skulle jag inte klara mig utan blommor. Så att rosetter är nog top tier och så sen blommor. Men de är lika viktiga båda två skulle jag säga. Bra svar. Okej, hur många plagg har du med djurmotiv? Oj. Alltså det är, jag har ju liksom, jag började tänka på det, jag har ju bara typ liksom 3 plagg med änder på. Det är väldigt mycket hundar, det är väldigt mycket hästar och väldigt mycket nallar. Oj, så det är nog en hel del. Också sen när man kommer på bara, just det, den har också en häst på sig. Så ja, men det är uppåt 20 kanske. Om man tänker typ tröjor med tryck och ja, osund mängd. Men det, jag vet inte, det är någonting, jag tror att mitt barnsliga sinne som faller bara varje gång. Om du fick byta garderob med vem som helst, vem skulle det vara? Just nu är jag väldigt inne på en stylist, jag tror hon är amerikan, som heter Beth Jones. Som finns på liksom TikTok och hon är lite så här 2023 Carrie Bradshaw skulle jag beskriva hennes stil. Hon är väldigt duktig på att liksom styla plagg. Så hon har väldigt mycket thrift store kläder, men hon är väldigt duktig på att hitta så här specifika. Så jag skulle både vilja ha lite av hennes hjärna och hennes garderob för att hon är väldigt duktig på att kombinera det. Men jag skulle verkligen säga att det är väldigt nutida Carrie Bradshaw på ett väldigt inspirerande sätt. Vi tar en trend nu, så höst, vinter 2023 som man ska leta efter second hand eller vintage. Vad ska det vara? Alltså rött har ju varit väldigt, alltså både liksom den här ganska klara röda och den här lite burgundy-röda. Och jag letar just nu väldigt mycket efter röda läderjackor. Jag vet också att det finns hur mycket som helst av. Så att det skulle jag säga, det vore ju en skam att köpa någonting annat än second hand. För de är också mycket finare än alla sådana lite halvplastiga. Så jag vill ha någon så här lite mörkröd läderjacka. Så det skulle jag nog rekommendera alla andra också. Men ta inte min. Men det letar jag efter. Och det skulle jag inte köpa annat än second hand. Vem är din stilikon? Har du någon? Oj, nej men alltså det är så blandat. Det är verkligen, alltså, men jag tror att man plockar liksom favoritdelar av väldigt många. Så att jag tror att man vill vara lite av ett hopkok av så många som möjligt. Så att man till slut blir sig själv. Så att det finns ingen så specifik, även om man önskar. Men det är en salig blandning av många, om det så är släkt, det är personer man ser på stan, det är influencers. Så att det är en salig blandning skulle jag säga. Om ni inte redan följer Ebba på TikTok och Instagram så måste ni såklart göra det. Jag kommer länka i beskrivningen. Och likea gärna videon, lämna en kommentar om du gillar det och prenumerera jättegärna. Det betyder jättemycket. Så ses vi i nästa video. Hej då! Den här är tung som attan. Jag ser det. Jag måste prova här. Okej, och så sen ska den liksom knäppas här bak egentligen. Wow! Ja. Ska den, Oj, oj, oj! ska den liksom hänga så här. Så det är verkligen så här. På tal om... Alltså, vilken rustning! Ja, men det är verkligen riddarrust. Alltså, ja. Men alltså, så cool! Ja.